Jävlar, hur är det de gör deras intro? What is up guys, what a bam, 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 bam. Tjena vloggen, idag är det faktiskt Ville som gör introt, han som körde Ludix. Jag vet inte om jag var med någon gång, men det var säkert. Skitsamma, ingen fucking bryr sig. Helvete vad skit, min moppe jävel går. Kan ju vara för att jag fucking la ner. Okej. Kan vara för att jag fucking la ner sprit i den. Kan jag slänga in ett klipp här? Hatar att den går så. Jaha, då var vi igång igen. Jag vet inte, jag kanske har blandat lite för mycket. Lite för mycket olja till förhållandet med sprit, va, så att säga. Ja. Men då sitter vi här på Viva Cityn. Den här går ju fan i typ 65, alltså. Den går ju typ 65, alltså. Jag tror inte moppejäveln gillade sprit riktigt. Nej du, han verkar fan inte digga den här jävla blandningen. Alltså det här känns inte bra, men vad fan. Han kanske bara är jävligt kall, va? Så är ni med. Första videon med Viva-jäveln. Helvete vad jag inte kunde köra bakhjul. Det tog en helg så kan jag köra som en helvete, alltså. Funkar då? Tack! Sheesh! We are in line! Så bara, ja fan, här civilpolisen. Åh, jag trodde det var IL! Jag kan slänga in ett klipp på vad IL är här, alltså. Kolla på det här, kolla på det här. Jävla görgött! Sauden! Fan, det är för att på polisen ganska många gånger med den här moppen. Kan slänga in lite småklipp på det också medan moppen fan värmer upp sig. Så ja, men, det kollar vi på. Det kollar vi på. Ja. Fy fan, det där kändes lite Therese Lindgren och jag kan slänga en video här som ni kan kolla på. Om man kör den här jävla Peugeot. Jag kör också Peugeot! Oh yeah! Vad håller Peugeot-jäveln på med? Jag vet inte. Jag sa att jag skulle skaffa 70 cc, jag håller på. Voice crack, 3 minuter in i videon. Fuck you, då vet jag det. Jag vet alltså, men jag tror jag ska skaffa 70 cc. Så fort pengarna kom, eller tror jag ska. Så fick jag en idé häromdagen, bara, om jag kör Fiddu, en 3-siffrig CC, vet du, 110, bara bam, bam, bam. Så jag tänkte om jag kör på den. Ja, då fanns det ju inte en förgasare till den, såklart. Som fan har jag varit och pillat. Go on, jag kan inte. Go ahead on, like that, yes. Nej, det hade varit trevligt att få så här till snutjag. Men sen är det också lite jävla 50cc, bara om ett jätterör, va? Så han går som en jävla homofob. Jag kan fan bakslangen, alltså. Kört så jävla långt på bakslangen, alltså. Hur många gånger så är alltså den meningen, alltså. Dogge, dogge, lito, fucking broder. Åh nej, så du har moppen, fan vad cringe. Jag lägger thumbs-upen och moppen jävla död. Vad viftar han då? Det då, vad fan gör jag? Jag kollar inte på hennes röv. Jo, det gjorde. Ska vi hit? Ja. Den här streeten var första gången jag poppade en så jävla fet wheelie, alltså. Skämta inte. Nej, vad fan gör jag? Den är kall.
Ja, vi tar oss till Bossis och springer och står alltså P12 och ber honom autograf. Kan du säkert häka hans ytterdörr eller något och komma in, jag vet inte fan. Du kör lite stand-up här och bara får flexa off. Han är för kall, den är för kall, ni hör den, åker inte. Kanske om man sitter långt bak och kuken på sadeln. Alltså den pallar ju inte! Dagge, dagge, lejdå! Fågel, fågel, lejdå! Golfen, lejdå! Eller vad fan var det för bil? Ja, det var fan länge sedan Mauro Blair nu. Tänkte jag skulle skaffa 70cc innan, men det är fugge och rör och sånt där man ska göra. Innan. Varför gjorde jag så här? Men jag har ingen frambroms heller! Min bakbroms står typ ingenting heller, what the fuck? Det här är fan läskigt på riktigt alltså. Och nu går den skit igen. Som en fucking påselhasselnöte. Skämtar inte ens alltså. Men det var klart som fan att han ska följa efter! Men jag måste i alla fall åka hem nu en snabbis. Och hämta... lite mer bensin till moppegärna. Va? Det åker ju inte! Men en geting låg i den där jävla flaskan också. Jag vet alltså, jag har tankat för mycket olja bara helt enkelt. Ergonomimannen eller vad fan heter när man har ont i ryggen. Vad fan så kommer han igen? Shoutout till honom dock. Oj jäklar vad coolt, en lotistik där och allt. Epa! Dog Dog Litosen. Jag kollar på Doggens röv. Alltså jag kör som en katta på film alltså. Eller på video alltså. Jaha, här har vi en korsning. Vem kör först och vem kör sist? Han har ingen aning så han kör fan nu. Oh yeah. Men nej alltså, för fan! Okej, det var kanske inte för mycket bensin. Bortförklaringar. Klarar jag inte en fet nu så stänger jag fan av. Fan, jag måste vara sugen på att stänga av! Nej, ja, det är för att jag inte har kört på ett tag bakslang, det är därför ju. Oj. Jaha, så tar broms lite too hard, yes, yes. Åh, tjena, tjena. Då är jag tillbaka igen, typ 10 minuter efter. Och vet vad fan jag insåg när jag ställde mig? Och stängde av. Ja. Åh, jävlar! Min bakbroms slog i! Men nu tar det typ ingenting, vad fan, jag kan ju köra backslang nu alltså. Helvete, vilken bakslang. Ja, så startar man kvar, man kan fan inte ens få upp den. Åh, vi har brytt ut på livet. Nu ska jag äta hallonlackis båtar. Ja, han kör i mitten av gatan och fuckar med wheelie. Fan, vilken hundra. Fy fan, vilken hundra. Jaha, man här, då behöver vi väl wiva oss hemma då då. Förlåt för att det blir dåligt ljud om jag inte redan har sagt det. Snälla biba, jävel! Jag ser ingenting för solen. Vet ni, jag slänger in ett klipp istället när jag kör bakhjul så bara får flexa lite liksom. Ja, men det gör jag, det gör jag. 1, 2, 3, 4! Så, fast det här!